Hej och välkommen till del 2 av Lär dig kurdiska. Den här delen bygger på första delen som jag också laddat upp på Youtube. Om du inte sett del 1 så är det kanske bra att man ser den också. Det handlar om kurdiska bokstäver. Och det handlar om lite länkar där man kan ta del av mer information. Lite repetition. Vi har lärt oss en del bokstäver. Den första bokstaven är A och på kurdiskan är bara sån här lodrätt streck A. När man skriver den för hand. Finns inte stor liten bokstav utan bara en form och det är det här A. Sen D, det här är D och det är så här som olikhetstecken. Inte så olikhetstecken utan bara som är öppen mot vänster. Sen R som snedstreck. Och så S. Alla de här finns bara en form, inte stor och liten som sagt. S är bara vågrätt streck. Och Z. Inte Z utan Z säger vi det här. Precis som R med en prick övan eller på. Så. Det var de som vi lärde oss. Och om vi skulle skriva ett ord så tar vi till exempel D och A. Så hur ska vi placera dem? Det här är D och det här är A. Vi kan inte göra så jättenära och inte jättehögre eller lägre eller jättelångt ifrån utan lagom avstånd så här. Så, där och så R, där. Och R ska inte vara så eller bara så här. Då blir det där, vilket betyder träd. Sen tar vi annat ord. Och tar vi S nu. Och när vi tar S och sen A kan vi inte bara göra så här som tidigare. Eftersom S är hela tiden måste man binda den här bokstaven om den kommer föra ett A till exempel eller om den kommer föra vad som helst måste man binda den med det som kommer efter. Så om det är så blir så. Om det är A blir så. Om det är D blir så. Man binder. Man skriver ihop. Så. Säg att det är A. Då blir det sa. Så. Och sen tar vi Z. Då blir det saz. Och det är ett musikinstrument. Tar vi annat ord kanske vi börjar med Z och A. Jag har bara en vokal så det är lite svårt att bilda ord. Så tar vi Z och A och R blir zär som betyder både mun och tärning, språk också. Zär. Så. Efter ett tag lär man sig hur man skriver. Hur mycket ska de vara nära varandra eller isär eller lite så. Men zär. Och man skriver från höger till vänster så. Så. Vi kan öva kanske lite mer här. Jag skriver. Och du kanske ska gissa vad det är för bokstav. Inte gissa utan du vet. Men kanske man glömmer. D. Och sen R. Z.
A, S, S. Men ljudet är S, D, A. Så. Så om vi skriver D, sen A, R, A, då blir det Dara. Det är ett namn. Pojknamn. Dara. Och sen Dar, Zar, Saz. Och det var ju liksom så. S först, sen A och sen Z, Saz. Vi kan skriva många ord, men kanske inte alla ord som vi skriver med så få bokstäver har meningar. Men vi kan skriva, vad kan vi skriva? Jag kan inte skriva mycket mer faktiskt. Jag har bara en vokal. Så bara de här som jag kan skriva hittills, tror jag. Nu kommer vi till en ny bokstav som heter B. Och på kurdiska ser B ut som ett vågrätt streck med en punkt eller prick under. Streck med prick under. Så väldigt enkelt. Så B. Så här. B, B. Sen kan vi bilda ytterligare ord. Till exempel ordet ba, som betyder vind eller blåst, och man skriver så här, ba. Eller bror, son, braza. Vi övar på dem. Så här är B först. Vågrätt och pricka. Så. Du kan skriva så också. Så. Vågrätt och en prick. B. Nu skriver jag B. Och sen A. Då blir det vind. Och om man skriver så snabbt, då blir det så. Jag börjar här. Från höger. Går till vänster. Sen går jag upp. Och sen ba. Som är vind. Andra ordet var igen B. B. Sen R. Så binder man. Sen ett A. Så. Och sen Z. Binder man inte. A. Binder man inte. Bara de här binder man, eftersom B måste man binda med alla bokstäver som kommer efter den. Braza, det är bror, son. Sonen till din bror. Brorson. Braza. Och bra, B-R-A, betyder bror. Och det är väldigt nära. Bra bror. Bror. Bra och bror. Så. Bra är så. Bror. Och bra. Bra. Det här är A. Det här är R. Och det där är B. Bra. Det finns många andra ord som vi kan kanske titta. När man skriver det med hjälp av tangentbord blir så här. Blir så här. Och blir så här. Men för hand enklast är så. Så. Nu har vi vind och bror och brorson. Det är ba, bra, braza. Så vi tar lite bokstäver så här också. Igen. B. Och A. Då blir det vind.
Ba. Sen tar vi B, R så här. A. Och braza, brorson. Braza. Sen tar vi bra bara. Så. Inte de här två utan bara de här tre. Bra. Bra. Bror. Så. Nu kommer en bokstav till som är precis som R fast lite kraftigare och det heter R. Så inte R utan R är den här. Jag vet inte hur jag ska skriva det med svenska bokstäver så jag har valt att skriva 2 R istället efter varandra som kanske representerar det här hårda R. Och i kurdiskan alla ord som börjar med R måste vara av den här typen. Inte R som i bra utan R. R. Som i ordet. Vi kan läsa det här lite. Vi känner till att konsonanten R kan se ut som snedstreck. Men om R betonas så att ljudet och uttalet ändras till något kraftigare R så ändras även utseendet. Ändringen är inte så drastisk skulle kanske varit, utan man lägger en symbol eller ett didaktiskt tecken i form av en liten haka under själva R. Så att den kommer att se ut så här som den här och som det här. Alla kurdiska är i början av ett ord är av den här typen som är kraftig R. Precis som i ordet rast på svenska. Rast, inte rast, utan rast. Bror, det här i en repetition. Och nu kommer vi att jämföra 2 ord. De är precis samma, bara är skiljer sig. Så det första är bra, som är bror. Som är bror, min bror. Och det andra är bra. Bra är att det är skuren. Eller skuret. Så bra och bra. Vi kan öva på dem också. Vi skriver bokstaven B. Även här B. Sen skriver vi R. Och så här R. Så. Och så skriver man det. Sen har vi samma A här. Bra betyder bror. Och bra betyder skuret eller skuren eller ja. Att man någonting som blev skuret eller skuren. Bra. Bra och bra. Det här är bra och det här är bra. Bra och bra. Man skriver så med hjälp av tangentbord. Jag kan visa också hur man gör. Så det här är B som är här till höger, nedre delen. Och när man skriver först så är det versal. Så fort en bokstav till kommer och sitter bredvid så omvandlas det här till gemen. Så när jag trycker på R här som överst så blir det så här. Sen tar jag A, då blir det så. Sen tar jag under samma B, men annan R. Om jag trycker 2 gånger så här, eller om jag trycker och låter
ser jag bredvid det här R. Så. Och sen kan vi titta och se hur de ser ut. De ser ut så här. Bra, bra. Så. Det är lite skillnad under R. Det är lite repetition och nya ord. Det här ordet bär och det här ordet bäz. Bär, bäz. Och de här är igen A, D, R, Z, S, B. Sen har jag gjort ett nytt ord som är ärd. Ärd betyder mjöl. Ärd. Man skriver så, men inte riktigt så heller. Men eftersom jag ville förenkla det så skrev jag med A, R, D. Men i förra videon berättade jag om när ett ord börjar med en vokal så finns det en bokstav som måste man skriva innan man skriver vokalen. Så alla ord som börjar med en vokal har denna lilla bokstav före vokalen. Så nu går vi och över med ordet ärd. Ärd som är mjöl. Ärd. Så först skriver jag A. Så det här är A. Ärd, R. Och sen D, ärd. Det är inga problem. Man skriver med svenska bokstäver så här. Ärd. Eller så, ärd. Ja. Men på kurdiska skriver man inte så, utan man tar den där lilla bokstaven som ser ut så här. Så, och sen så. Och så binder man den med vokalen. Så vokalen kommer så, A. Sen de andra bokstäverna precis som vanligt. Så blir det så här istället. Och ni ser att det inte finns någon motsvarighet, någon bokstav som jag behöver skriva. Det här gjorde man bara så att det är snyggare så här än så här, tror man. Så båda är ärd. När vi skriver med latinska bokstäver behöver vi inte någonting före. Men med kurdiska bokstäver behöver vi skriva den här lilla bokstaven Och sen blir det A-R-D. Ärd. Tillbaka. Annat ord är bär. Bär betyder last. Bär. Last. Så bär, hur man skriver bär. Och sen kan jag berätta om bäz också. Bäz, hög eller hopp eller språng. Så det här är bäz, att man hoppar. Och sen här är bäz också. Båda är bäz. Bäz, bär, ärd, bär, bäz. Och sen vet jag inte om jag bäz. Nu övar vi. Så jag skriver ärd först. A, R, D. Och sen tar jag
Det där som man skriver före. Ärd, som är så här. På svenska behöver vi inte skriva någon bokstav före. Sen hade jag bär. Då skriver jag B. A. R. Bär. Det är last. Och man skriver så. Bär. Egentligen behöver jag inte skriva med stora bokstäver. Bär, eftersom det är inte med stora. Bär. Sen hade vi baz. B. A. Z. Baz. Bär, baz, ärd. Hade jag något mer eller inte? Nej, jag hade inte mer. Då går vi vidare. Nu kommer vi till N. Bokstaven N kan skrivas precis som B, men pricken är på. Istället, det här strecket kanske jag har skrivit fel. Så vi ser att N precis som B, N precis som B, fast pricken är på. Det här vågrätta strecket. Så vi binder, eller vi gör några ord. Ett av dem är dana. Dana betyder klok eller förnuftig. Och man skriver så, dana. Och man skriver så. Det andra är baran. Baran, regn. Så är det baran. Baran. Så skriver man så. Naz betyder skäl eller bortskämd. Man skriver så, naz. Nu till övning. Vi skriver dana. Det här var D. Och det där var A. Och det här är N. Och igen A. Dana. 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 Dana är också ett namn för pojkar. Dana. Andra ordet var baran. Så vi har B. Sen har vi A. Sen här har vi R. A igen. Och N. Så. Baran. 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 Det är regn. Baran. Tredje ordet var naz. Naz. Det här är N. A. Z. Naz. Naz. Naz är också ett namn för flickor. Naz. Dana, baran, naz. Vi går vidare. Bokstaven T. Bokstaven T kan skrivas precis som N, men med 2 prickar den här gången. Nu kommer vi till antal prickar. Är det under, är det över, på, eller är det hur många? Är det 1 eller 2 eller 3? Så finns både 1, 2 och 3. Annars är bara vågrätt, lodrätt, streck, snedstreck. Så det är jätteenkelt, väldigt enkelt.
Så T som det syns här. Som en med 2 prickar ovanpå ett vågrätt streck. Precis så här. T. Och det här är repetition. Så tar jag och skriver ett ord. Första ordet är ta. Ta. Så det här A på kurdiska är inte så som på svenska. Så man säger inte ta utan man säger ta. Ta betyder feber. Helt enkelt ta. Så ta är feber. Så kom ihåg det. Ta. Man har feber. Sen tara. Brudslöja. Tara. Så skriver man. Och sen tasa. Tasa att man är chockad. Så jag skriver den lilla symbolen. Jag vet inte om det representerar chockad eller förvirrad eller förvånad eller något sånt. Men tasa. Tasa, tara, ta. Så det här är tara. Jag skrev bokstäverna isär för att vi kunde tyda dem bättre. Så det här är tara. Brudslöja. Tara. Och det här är ett par. Kurdiskt par. Övning. Så först tar jag T. Här är T. T. Skriver man bredvid varandra. Kanske inte ovanpå så här utan bredvid varandra prickar. Så. T. Sen har jag A. Ta. Betyder feber. Ta. Ta. Igen T. Sen A. Sen R. A igen. Tara. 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 Ta. Tara. Och sen tasa. T. A. S. A. Tasa. Ta-sa. Det här är 2 bokstäver. S och A. S och A. Sa. Sa. Så här. Ta-sa. Ta, tara, tasa. Nu kommer vi till en väldigt viktig vokal som är väldigt kort och nästan obetonad alla gånger, men väldigt nödvändigt med en vokal som inte har en exakt motsvarighet i svenska språket. Vokalen ser ut som en rund liten cirkel så här, eller litet O när man skriver förhand så här. Det blev inte väldigt snyggt, men något sånt när man skriver förhand och med iPad. Men när det är med tangentbord blir det så här. Det är inte exakt som cirkel utan det är lite så här. Sån här. Och det heter Ljudet är precis som ljudet i sådana ord på svenska. Varje. Det här är på slutet. Varje. Måste. Så att ni ser att det är väldigt, väldigt kort och mjukt. Och ja, i vissa ord det här är varje. Man knappt säger det. Och i sådana engelska ord, hand och katt och sånt. Den här vokalen. Så det här ljudet för den här bokstaven är på det sättet. Men väldigt viktig. Vi skriver den nästan i varje ord, skulle jag tro. Övning.
eller innan övning, vi måste se vad det finns för ord. Så här är ä. Och jag har valt att skriva motsvarigheten på svenska, det här är på svenska. Eftersom jag inte hittar någonting som är exakt samma. Kort, obetonad vokal som är viktig samtidigt. Några ord av bokstävernas kombination. Jag har de här bokstäverna, repetition till dem. Och kommer jag till ordet dest. Dest betyder hand. Hand. Och det finns så många ord som man skapat grundat på ordet hand. Kanske precis i alla andra språk också. Sådana ord som hand och huvud och ögon och fot och sånt. Man har skapat massor med ord med dem. Baserat på sådana ord. Så dest betyder hand. Dest. Så det här är dest. Så man använder den här vokalen i. Och så skriver man så här. D, ä, s, t. Dest. Dest. Och sen ordet ser betyder huvud. Huvud är också jätteviktigt ord i kurdiskan. Ser som betyder huvud. Och den här är Barham Saleh, Iraks president. Han är kurd och jag valde hans bild eftersom han bor i huvudstaden. Så ser. Ser, huvud och dest, hand. Och han heter så om ni vill googla. Barham Saleh. Övning. Ordet dest kan jag skriva så. Först d och sen ä. D. Ordet d betyder 10. Så d betyder 10. D. Det är d. Inte da eller det eller då utan d. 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 Och sen vi bygger på s också. S, dess och sen t. Vi måste binda s och t. Så det blir dest. Så jag skriver igen. Dest. Dest, hand, dest. Från höger till vänster. Vi hade också ordet huvud som är ser, s. Och sen den här lilla s. Och sen r, ser. Ser. Huvud. Ser. Ser. Det här är inte r utan r. Inte sar. Inte sar. Ser. Ser. Dest. Ser. Jag tror att kanske bäst att jag stannar här och fortsätter senare att berätta om de bokstäver som är kvar. Tills dess, ha det så fint.